Vargen har en särskild historia i Skandinavien. En berättelse om utrotning, återkomst och en fascinerande ekologi. I den här serien berättar vi om resultat från forskning och inventering av varg på den skandinaviska halvön. Vargen är en toppredator och kan ha stor påverkan på sina bytesdjur. Vad vargarna äter påverkas i sin tur av vilka bytesdjur som finns och hur vanliga de är. Det kan variera geografiskt och över tid. Ny teknik har gjort det lättare att studera vargarnas diet och resulterat i ny kunskap om deras matvanor. Utvecklingen av GPS-halsband gör att forskarna kan följa vargarnas rörelser och hitta resterna av deras bytesdjur. En annan metod för att studera vargens diet är genom molekylär analys av vargspillning, vilket gör det möjligt att identifiera olika bytesarter via DNA. Vargar kan jaga stora klövdjur som älg, rådjur, ren, kronhjort, dovhjort och vildsvin. Men även fåglar, mindre däggdjur och tamdjur. De kan också äta rester från djur som dött av andra orsaker. I Skandinavien är älgen vargens huvudsakliga bytesdjur, följt av rådjur. Älgkalvar är den ålderskategori som oftast tas av varg. Ur ett förvaltningsperspektiv är det också viktigt att förstå vargens predationstakt, alltså hur ofta vargar dödar olika bytesdjur. Predationstakten skiljer sig inte mellan stora familjegrupper och vargpar. Det innebär att i revir med färre individer så konsumeras oftast bytet inte helt av vargarna och mera rester blir tillgängliga för asätande arter som räv, mård, korp och kungsörn. Predationstakten varierar under året. På vintern dödar vargar en älg var 4:e till 5:e dag i genomsnitt, medan de tidigt på sommaren ofta dödar en älgkalv varje dag. Vargens diet, eller vilket slags bytesdjur de äter, påverkas av tillgången i deras revir. I områden med hög älgtäthet dödar vargar älg med kortare intervall än i områden med låg täthet. I mer sydliga revir där rådjuren är vanligare föredrar vargar att döda rådjur. Älgen jagas också av människan. För att säkerställa en hållbar älgstam anpassar jägarna sina avskjutningsstrategier. Vargens återetablering har påverkat de här strategierna. Mellan 1995 och 2017 minskade jägarna sin älgavskjutning med i snitt 40-50% i områden med varg jämfört med områden utan varg. Det var en försiktighetsåtgärd för att minska den totala påverkan från jakt och vargpredation på älgstammen. Under de första åren efter vargens återetablering var minskningen i avskjutning mer dramatisk och drevs mer av jägarnas medvetenhet om vargens närvaro än av en faktisk minskning av älgstammen. På senare år har älgavskjutningen på många håll inte varit lika tydligt påverkad av antalet vargrevir. Anledningen till det här är fortfarande oklar, men troligtvis har man velat hålla ner älgstammen lokalt för att minska betesskadorna på ungskog. Om man ser till den relativa betydelsen av olika dödsorsaker hos älg framgår det att vargpredationen har haft en mindre påverkan än människans jakt. Det här är ett exempel på hur förvaltningen kan anpassas till återkomsten av stora rovdjur. Det visar också att vad vi människor gör kan ha större påverkan på ekosystemet än stora rovdjur. Förmågan att anpassa viltförvaltningen till nya förhållanden är särskilt viktig där det finns konflikter mellan jordbruk, skogsbruk, jakt och bevarande av rovdjur. För att lära dig mer om den skandinaviska vargpopulationen, titta på alla avsnitt i serien. Om du vill fördjupa dig i ämnet så hittar du länkar till vetenskapliga artiklar och andra publikationer i beskrivningen.